Men jag kan inte. Anna, Camilla berättade för mig nu att hon och Borka låg och hånglade på mitt golv. Och i min soffa har de legat och hånglat. Och det fick jag veta först nu. Schysst. Men jag hånglade också med Borka. Du! Vadå? Jag är ju då Min pojke. Nej, men ibland gjorde man ju det. Det var ju så himla seriöst liksom. Ibland gjorde man det. Björn eller? Salut! Io parlo italiano. Anche io parlo italiano, bravo. So vivo in Roma. Va? Skål! Det kommer att tycka kul att titta på det här sen. Io amo. Ska vi ta det nu för vi bara 20 minuter kvar. Va? Det är knas med The Latin Kings! Ja, det är knas. Camilla, skål! Ja, jag låter fan till den. Nej men hallå! Nej men man får inte sagt! Mitt snitsan! Camilla, du citronen! Jag necessito salt. Okej, Camilla, du citronen först. Okej. Jag kan, men jag försöker bara. Anna! Skål! Anna, hand. Man går med Har du ska dricka tequila nu eller? Kom igen nu, bussa. Vänta, håll kvar. Oj, fy fan! Vad sagt det, Anna? Jag måste bara lite. Tack. Jag är